Norrtälje, du behöver inte säga Norrtälje för alla vet att vi är med. Det är så mycket obekväma situationer. Det var stora beslut, mycket ansvar. Och jag kan liksom inte gömma mig bakom mamma. Längre. God morgon. Vi ska testa på hair rollers. Och jag har ingen aning. Jag har ingen aning hur man gör. Och jag vill vara en sån som vet. Så idag är dagen. Jag försöker kolla på. Jag kanske gjort fel. De här är då varma. Och då ska jag inte bränna mig. Då ska jag ta en del av håret. Det här kanske är en stor del, jag vet inte. Och så ska jag på något vis. Gud alltså. Jag kan inte stämma. Jag har också ingen koll på vilket håll jag gör locken i. Hörrni, det här kan gå hur som helst. Ser ni att de har olika storlekar? Och nu är det två små. En kör det bland vägg. Det känns som det bästa är att ta så lite hår som möjligt på varje sån här. Men det har ju då varken tid eller tålamod för. Okej, jag har ingen aning hur det här kommer bli, men... Jag beställde thai-mat igår. Och beställde extra räkchips. Jag vet inte vad jag ska göra av allt det här. Jag ska vara helt ärlig, den här luggdelen gör mig nervös. Den kan bli hur som helst. Okej, nu har de här svalnat. Och jag har haft i dem i kanske en kvart, 10 minuter. Som sagt, det här kan vara hit or miss. Men det är också första gången jag gör det här. Så ja, då börjar man lämna ner det där. Oj. Söt. Ja, men det är verkligen en, alltså, korkskruv. Men den funkar, okej. Då kör vi bara på resten av alla. Ha, det här kanske är mitt nya sätt att göra mitt hår. Beroende på hur den här blir. Hörrni, den här klänningen som jag har på mig, by the way, är vårt nästa dropp för A-Design. Oh my god. That's crazy. Och jag känner bara, jag var tvungen att ta tillbaka vår low back dress. I ett... Jag ser ju inte ens. Det är bara ni som ser vad som är där. Här bak. Nej. Min poäng är att när klänningen kommer släppas... Den 25 den här månaden. Så väldigt snart tillsammans med vår bolero som jag tänkte på mig idag. Och bästa med boleron är att man kan liksom, man kan styla våra ribbade plagg. Oh my god. This was not what I wanted. Oj, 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 okej. Okay. Ursäkta. Oj, vad händer med den här? Gud, de är helt ledsen. Jag gör det här och sen pratar jag. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Hi! Okej. Det blev ju lockigt i alla fall. Det här. Okej, vi ska försöka dra igenom håret med fingrarna. Mitt hår var också lite fuktigt när jag stoppade i dem här. Jag vet inte om det var till min fördel eller nackdel. Men de här är i alla fall varma när man rullar upp dem. Och sen så svalnar de med håret. Så det funkar ju i alla fall. Men den här luggen, hörni.
gud, jag ser ut som en 70-tals alltså disco-brutta. Hallå? What is going on? What in the world? What are we doing with this? Oh my god. Okej, okay, men vi har volym i alla fall. Det är ju kul. Det kan vi uppskatta. Ja. Spännande hörni. Vi ska fokusera på klänningen i en minut innan vi måste gå. Den här otroliga klänningen som är djup i ryggen, supersmickrande, ribbat material. Den kommer i både svart och i grått. Släpps nu den 25 för A-Design. Och den är alltså helt otrolig. Det är verkligen en sån klänning som jag använder när jag går ut. Alltså när jag är hemma hos mamma i Björlanda. När jag alltså myser runt i lägenheten en söndag. Och alltså den här klänningen är skön som typ en pyjamas. Och sexig och snygg och går, alltså man känner sig så, det är verkligen ett sånt plagg man alltid känner sig snygg i. Så att den här släpper vi nu. Och jag tycker om att matcha den med vår bolero. Som man också kan ha till precis allt. Men det är mest om man tycker om att ha långa ärmar. Och då kan man välja med den här klänningen om man vill ha varianten som har långa ärmar. Eller om man vill ha utan ärmar. Ni fattar. Alltså jag är helt besatt. Och den här kommer i svart och i grått. Jag tror jag sa det. Och jag vet inte om ni vet det. Men på E-Design så har vi storlekar från XXS till XXXL. Så den här finns i många storlekar. Bara så ni vet. Alltså håret kunde blivit bättre, men it's a learning curve, okej? Okay? Vi har givetvis tumhål. Sen, nu, alltså det här ska inte vara en haul, och det här är ju såklart reklam för mitt egna varumärke, om inte det har framgått. Men vi släpper ju också mina favoritshorts. Alltså hur kattiga är inte de här? Nej men alltså, nej men jag har inga ord för hur snygga de här är. Så att de är liksom boyfriend shorts, oversized. Ni vet de perfekta, perfekta oversizede jeansshortsen. Men jag ska berätta mer om dem. Men vi släpper de här också. Vi släpper massa saker. In och följ A-Design på Instagram. För att Ida på kontoret, hon är så grym. Och hon tar hand om alla våra sociala mediekonton. TikTok, Instagram. Så missa inte vad som läggs upp. Att det är bra. Där kan ni också se allt som släpps. Okej, nu ska vi gå och fixa naglarna. Naglarna är fixade. Och Amani har köpt min favoritfrukost. Det var så länge sedan vi åt dem här. Det känns som att de är extra fiktiga. Mm. Det är liksom en fluffighet. Okej, vi ska också släppa de här jeansen i juli. Och alltså, jag är besatt.
Men nu har jag bara bytt om snabbt. För att vi ska åka till Norrtälje. Jag har haft mina möten. Jag har jobbat klart för dem. Så att nu ska vi ta till Norrtälje där Amanis gudföräldrar bor. Och käka middag. Och vi har med oss Pelle. Så nu åker vi. Norrtälje, du behöver inte säga Norrtälje för alla vet vad flygfrön är. Ingen vet vad flygfrön är. Du, jag kan betta pengar på att man vet vad flygfrön är. Nu ska vi handla snacks och yoghurtbar. Och kalomi. Kanske chips och dip. Kanske. Så måste jag lämna den där. Så vi kör nu. Okej. Kom igen. Det är på vi gjorde igår. Nej. Du fick inte fejk. Nej, men jag var tvungen. Vi gjorde igår så här. Nej, okej, never mind. God morgon. Gud, det är så kvart ute. Och det är, alltså inte att jag har ångest, men ni vet, när det bara är ett tryck i luften så det känns som att man har ångest, men man kan typ bara inte andas ordentligt. Vad det är luft. God morgon, i alla fall. Vi kom hem ganska sent igår, så jag är ganska trött idag. Jag är också mens den här veckan, så att jag är trött. Jag är trött och inte jättevass på att vlogga heller. Vi är på väg till kontoret. Jag ska ha ett morgonmöte nu 9:30. Och idag släppte jag och Klara en poddavsnitt där jag bryter upp. Inte as nice och se klipp på sig själv när man gråter. Men det är a part of my life, at least. Gud, vad jag gråtit. Det känns som att det är mycket i det här kapitlet av mitt liv som bara är växtverk. Alltså, gud vad mycket växtverk. Alltså det är så mycket obekväma situationer. Alltså, det var stora beslut, mycket ansvar, big girl situations. Och jag kan liksom inte gömma mig bakom mamma längre. I can't. Så, men det är också det jag bett om. Jag har verkligen satt mig själv i min egna kostym. Och samtidigt så älskar jag det, för att det känns verkligen som att jag växer. Alltså ur allt som är obekvämt så växer man. Det är verkligen sant. Men igår var i alla fall jättemysigt. Vi var i Norrtälje och vi käkade mat. Himlen blev helt rosa. Och sen åkte vi hem jättesent. Men Pelle hade sin bästa kväll någonsin igår. Och bara sprang. Hade jag något mer att uppdatera om? Nej, vi får ta det på kontoret. Jo, jag är design jeans. Och knit. Gud, det är så mycket som kommer nu. Så mycket otroliga styles som kommer till A-Design. Och det känns så jävla pirrigt. Alltså, jag hoppas att ni följer A-Design överallt. Så att ni inte missar vad som släpps. Ibland glömmer jag fan om att berätta för er. Det är väl det enda jobbet jag har att berätta för er vad som kommer. Men in och följ A-Design. På Instagram, på TikTok. Jag kan lägga länk här under videon. Okej, okay, that's all. Oh my god, vi måste vaccinera oss igen. Från TB. Kom jag på nu. Jag vet inte hur många av er som hade tagit med er partner för att lasra Fifi. Men det ska vi göra nu. Eller jag ska göra. Och man är min emotional support. Men jag tror också att det är... Jag tror inte det är så bra.
att du ser mig i det tillståndet. Men det är väl utsatt. Men vi är ute för... nu ska jag springa in och jag ska lasra full body. Och jag har inte gjort det på ett tag, så det kanske är ont. Hej! Oj, vad satt du? Nya byxor. Jag är skör idag. Jag har också mensvecka när jag ska in här och lasra full body. Så det känns också sådär. Och sen ska vi gå och kolla på en lägenhet som vi förhoppningsvis kan hyra under tiden vi letar lägenhet att köpa. Men en sak i taget, nu går vi in här. Är du redo? Det här är... Hallå? Ja. Då kör vi. Ja. Då kör vi armarna. Alltså vara här då. Här någonstans kommer vi hänga. Sen går vi vandra lite ner. Och sen så går vi lite till Nador. Nador är faktiskt jättefint. Bada lite där, surfa och sådär. Sen åker vi till Fes. Fes är jättefint. Fes. I alla fall. Här är ja, asbilligt i alla fall. Fett då. Jag var på rabatt. Oh my god. Min humor upp i dagen. Den här killen ska om bara någon minut träffa sin kusin. Sin lilla bebiskusin. För att nu är hon vaccinerad. Gud. Han har ingen aning vad som ska hända. Hoppas han är snäll. Jo, vad slimigt. Nej. Okej, nu kommer de. Din kusin, älskling. Om han drar ska inte jag hålla honom då. Hej. Hej. Men. Moa. Hej älskling. Hej prinsessan. Hon är lite mes. Duktig. Kom Moa. Kom älskling. Hej tjejen. Hon är lite mesig men hon är också bara liten. I sing this softly to myself. Okej. Jag vet inte om vi någonsin uppdaterade om lasringen av Fifi. Amani såg allt. Vi har nu kommit till det stadiet av vår relation. Där hon har varit med mig när jag lasrat mig. Full body experience. Så det känns ju bra. Sen var vi och kollade på en lägenhet som vi förhoppningsvis kan hyra mellan, ja, tills vi har köpt en lägenhet. Och sen så har vi haft massa familjegos. Melker och Joel var här. Moa fick träffa Pelle. Vi käkade pizza. Och nu gick våra sista gäster och vi är så trötta. Men allt som allt en otrolig dag. Visst? Mm. När vi är så trötta. Så jag tänker att vi avslutar vloggen här. Även om det blev en lite kortare vlogg. Så tänker jag att så får det bli ibland. Glöm inte att lyssna på vår podd. Vad fan hände? Vi släpper ju poddavsnitt varje onsdag. Där pratar vi lite mer om livet. Och har en gedigen timme. När jag och Klara ventilerar. Och sen släpps det nya vloggar varje onsdag och varje söndag. Om inte jag är sen och då kanske det blir en måndag och det kanske blir en torsdag. Men helst av allt kan ni räkna med vlogg varje onsdag och varje söndag. Två dagar i veckan. Förra veckan. Okej. God natt. Tack för att ni kollade på videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen och glöm inte att gå in och följ A-Design på TikTok, på Instagram och gå in på vår hemsida. Den är väldigt kattig. Puss och kram.